i dina texter där, så vi fler, jag, åtminstone tolkar jag det så på nya plattan här, att en del texter så är det liksom du som en, någon slags liksom ledare eller förlösare ska visa någon vägen ut till ett bättre liv. Ja. Har jag helt misstolkat det eller är det så? Nej, men jag tänker väldigt mycket på lycka och livskvalitet. Det är väl liksom, och på något sätt varför, mycket av mina texter handlar väl om att jag försöker förstå när jag själv inte, hur jag själv skulle kunna vara lyckligare och känna mig mer fullständig som människa. Och liksom, och så att jag menar, jag tror att ofta kan liksom mina texter vara som en dialog med mig själv. Och att jag försöker uppmuntra mig själv, att jag försöker peppa mig själv, eller att jag försöker komma på själv hur jag ska leva. Och sen är det mycket av texterna som är en slags dialog mellan två personer. Jag försöker alltid liksom utgå från ett jag och du i mina texter. Men i själva verket handlar de ofta om, vad ska man säga, samhälleliga fenomen och sånt. Men det skulle inte liksom, om jag hade skrivit om det som ett samhälleligt fenomen så skulle det inte beröra. Så då måste jag göra ett jag och du av det. Och det är liksom, det har alltid varit min taktik. Eller mitt sätt att skriva. För att jag tycker att det blir fullkomligt ointressant när man tar på sig någon slags roll som någon slags objektiv sanningssägare som säger sanningar om samhället. Det är liksom, rocktexter får inte bli för objektiva och generella, för då blir det dynga. Jaha, ja. Något exempel på dynga? Nej. Jo. Nej, men jag menar, jag tycker liksom, jag menar, jag är väldigt inspirerad av politisk musik. Men jag tycker att väldigt mycket av den politiska musik som har gjorts i Sverige utgick från liksom hela tiden från att sångaren var någon slags objektiv sanningssägare som genom Nationalteatern och ja, som är visserligen ett fantastiskt bra band som jag tycker väldigt bra. Men det var ju en sån anda på den tiden. Och jag har väl alltid försökt att även när jag skriver politiska sånger och sånt så skriver jag dem väldigt mycket utifrån liksom ett jag och du perspektiv. Jag tycker det blir intressantare då. Jag har haft så här bombastiska perioder som varit superrockigt, så här mangligt har det varit ett tag som jag ser det. Och så nu så är det så här disco, bongotrummor och sånt. Nej, men vi har alltid varit väldigt inspirerade av disco. Men det har inte kommit fram så mycket musik än tidigare. Men det har liksom skymtat förbi på alla våra tidigare skivor också. Jag tror att vi var väldigt intresserade av att göra en väldigt svängig platta den här gången. Och så därför så har liksom disco-influenserna blivit lite tydligare på flera låtar. Men precis som du säger så är det en väldigt varierad skiva. Och jag tror att det var vår avsikt att vi vill göra en varierad skiva den här gången. När vi gjorde förra skivan så var jag väldigt inställd på att den skulle vara extremt homogen. Den skulle sitta ihop väldigt tydligt. Men vad ska man säga, den grundläggande idén om nya skivan var egentligen att vi skulle få lov att göra precis vad vi kände för. Och det skulle inte vara några restriktioner. Men förra skivan gav jag mig själv väldigt mycket restriktioner. Det får inte bli för fläskigt, det får inte bli för många pålägg. Det får inte, jag får inte använda kör eller flygel eller stråkar och sånt där. Det är otroligt mycket. Ja, och därför så blir det här någon slags rekyl av det då. Den nya skivan ska istället vara liksom här, finns det inga spärrar. Va? Är ni folkkära? Jag vet inte, vi har ju till skillnad från något som har varit ganska ovanligt med oss som alternativ till rockband, att vi aldrig har haft en negativ, vi har aldrig tyckt att det är något fult med att vara folklig. Nej. Utan för oss, vi har alltid tyckt att det är något fint. Jag menar, folklig kan man ju vara på två olika sätt. Antingen kan man liksom på något sätt göra sig själv till någon slags insmilande, väldigt uddlös person som alla ska tycka är trevlig. Och det är ju en form av folklighet som är väldigt trist. Men jag menar, folklighet kan ju också vara något väldigt fint, nämligen att man är inkluderande. Man öppnar famnen mot alla människor och säger att alla är faktiskt välkomna att komma och lyssna på vår musik. Tror du att publiken fattar ert budskap i The Worrying Kind? Att går det fram, tror du, det där? Eller är det bara så här tjo och tjim? Det viktiga budskapet i den låten, som är de flesta av mina låtar, är att man blir upprymd av att lyssna på den. Ja. Det är liksom att men det spelar inte texten någon roll då? Eller? Jo, absolut. Det gör den ju.
Men på något sätt att blir man glad av att lyssna på den, ja, men då har man fattat låtens budskap. Vad ska man säga, på sätt och vis handlar ju låten. Låten handlar ju delvis om liksom oro och ångest och sånt. Men det handlar också om vad jag tror är liksom bästa sättet att hantera oro. Nämligen liksom att det är på något sätt att se på sig själv med lite humor och kunna skratta åt och säga liksom bara, ja, oh, baby, I'm the worrying kind. Liksom man har liksom... Lite självironi, ja, eller? Ja. Och så jag läste en intervju med Thomas Alfredsson, Hans Alfredssons son. Så sa han att han var uppväxt med att bakom publikens ovationer och kärlek så finns det alltid någon slags stor tomhet, liksom svart tomhet. Är det någonting du tänker på sådär, att liksom att plötsligt bara få platt fall, lite jante sådär? Det är nog en stor skräck som alla framgångsrika artister har. Och för det är ju så att liksom den typ av bekräftelse man får när man är en uppskattad artist är ju som en drog nästan. Det är liksom, det, man blir ju beroende av att få den där bekräftelsen. Och det är ganska vanskligt. Och därför så har jag... Ja, hur träffar man det? Alltså, ja. Ska man träffa sig? Eller hur ska man ha det där i bakhuvudet? Nej, man måste se till liksom att... Man måste hela tiden tänka på att det är inte den kicken man bygger sin självkänsla på. Utan att, liksom att det är inte publikens ovationer som jag bygger min självkänsla på. Utan min självkänsla ska vara byggd på att jag liksom tycker om mig själv. Och att jag känner att jag är en bra vän åt mina vänner och sånt. Hur lätt skulle det vara att känna det? Om 3 år så är liksom The Ark... Man får se liksom som ingenting. Den bekräftelse man får från publiken får man se som helt enkelt en bonus i tillvaron. Men för mig är det väldigt viktigt att, liksom att inte se det liksom som det viktigaste i mitt liv. Ja. Du, Helsingfors, vad tänker du nu då? Är du nervös? Att jag ska se det som en lek och inte som en tävling. Hur kan det inte vara en tävling? Ja, men vi såg en det här. Vi ska gå in i den tävlingen med exakt samma inställning som vi gick in i den svenska tävlingen med. Nämligen att det här är inte en tävling, det är en lek. Det här går ut på att vi ska ha så kul som möjligt. Och att vi ska liksom ha kul åt det här. Skratta både med och åt fenomenet.